Tjena tjena, välkommen tillbaka till ännu mera Diablo 3 alltså. Vi ska hissa en katapult här. Så vi drar upp för den här trappan. Snacka med den här snubben. Okej, börjar jag hissa grabbar. Yes. Kommer en till. Och så kommer en tredje. Yes, då kör vi. Det blir slakt. Nu åker de på däng alltså. Ja, någonting jag tycker är kul med den här scenen är att den har faktiskt pretty många visningar och det gillar jag. Du vet, ju fler filmer du har desto snabbare rullar visningar in, för att folk kommer ju titta, alltså nytt folk kommer ju titta på filmerna lite samma nivå hela tiden alltså. Så det kanske får så här i snitt, jag vet inte om man får, det är många videor som inte ens får en visning per dag alltså, men de får ibland. Och om du har många filmer då kan det bli några hundra visningar per dag i alla fall, och det är suveränt. Om man kollar på min kanal så står det att jag har typ 93 000 visningar, men det stämmer inte. Jag har egentligen 106 000 visningar just nu. Och det har att göra med att jag hade en massa filmer tidigare på den här kanalen som jag tog bort. Ganska populära filmer när jag var liten, men du vet, de var snarare populärare för att folk makade fun utav mig, för att jag var inte så bra på den filmen då. Och kommentarerna var ju rent av sagt taskiga. Alltså, det är grejen med YouTube alltså. Överlag om man är online, att det finns alltid risk att det är någon douchebag som är dryg mot den. Och det är ju därför jag aldrig tillåter kommentarer eller rankningar, för att jag vill liksom inte veta om folk hatar mitt arbete liksom. Nu tror jag absolut inte att alla gör det, utan jag tror att majoriteten njuter av det här. Men liksom, det spelar ingen roll, det finns alltid någon jäkel som liksom ska skriva en hatkommentar. Och man blir ju ledsen på riktigt. Det spelar ingen roll hur mycket snällt du får. Vet, när du får en taskig kommentar, då sätter det sig. Det gör ont. Så ja. Därför struntar jag i det nonsens. Det viktiga är att folk kan se på filmerna. Och att jag arbetar hårt med det. Yes. Ska vi se. Ska vi dra den här snubben. Någon som kommer ihåg vad jag snackade om i förra avsnittet. Jag spelade in en liten spree i flera avsnitt i taget. Men vad fan. Jag hade något samtalsämne på gång som jag tänkte på. Det förra jag pratade om. Men vad fan var det nu igen? Skit att man glömmer så jävla fort. Sådär. Då ska vi hissa den sista katapulten där borta. Och då måste vi hjälpa till själva. Åh, en köttis. Varför har han halvt liv för? Jag fattar ingenting. Ja, det är en bit kvar tills vi dongar hur som helst. En bit. En liten bit kvar. Här kommer elitgänget. Blåa eliter. De gör sånt där spår efter sig. Tur jag heal. Healing är great. Yes, sådär. Yes. Ja, snackar vi med löjtnanten. Vi ska hissa en katapult nu, så då gör vi det. Han kommer klaga snart på att vi inte hissar ordentligt. Man har typ så här 3 sekunder på sig att börja hissa igen innan han börjar klaga. Ja, okej då, det var kanske lite överdrift. Underdrift, eller vad man ska säga. Nu hoppar han hacka. Ja, never mind. Slakt. Och så hissar vi lite till. Ja, nu klagar han. Håll trut, vet jag. Come on, douchebag. Du försvarar oss bara mot lite onödiga fiender som kan mörda oss när som helst. Vad fan, är vi viktigare att hissa, eller? Okej då, jag hissar väl. Nej, jag kan inte låta oss dö.
Fast det är konstigt att jag har all aggro. Han borde också vara lite intressant tycker man. Men du är så avancerad programmering, det har de inte råd med på Blizzard. By the way, Guild Wars 2 kom ju på nu att de ska ha en patch varannan vecka. Alltså jävligt tätt för de vill hålla spelet levande. Och grejen är att det är mycket grejer i de där patcherna. Alltså det kommer nya zoner, nya achievements, nya vad heter det, minispel, ny utrustning, nya skins, allt möjligt coolt. Alltså det är mycket grejer. Nya events, allt möjligt. Men alltså om du tänker ett sånt spel som World of Warcraft, alltså för det första, Guild Wars 2, de kräver ju ingen månadsavgift. De tjänar pengar på sin microtransactions då, du typ kan få lite pets och sånt där. Annars är det ingenting annat än spelintäkter. Ändå så har, liksom, har de råd att ha massor med folk som arbetar snabbt med att producera mer utav spelet, vilket är suveränt. Men fast har jag hissat upp den här fulten? Ja, det har jag. Men om du tänker World of Warcraft, de har en månadsavgift som kräver minst 120 spänn i månaden av alla spelare, och de har väl en 9 miljoner spelare i alla fall just nu. Så det är ju en jävla massa pengar, och trots det, de är jävligt få som arbetar med World of Warcraft, skulle veta. Det är inget mega gäng. Och det är ju därför det går så sakta också. Du vet, du, ibland så är det så segt, alltså jag kommer ihåg det, Wrath of Lich King. Vi hade inte en patch på ett halvår alltså innan Uldar-patchen kom. Och vad fan ska jag nu? Jag ska till Stronghold. Uldar-patchen. Alltså det tog alltså ett halvår till patchen alltså. Det var galet. Så vad gör de med de där pengarna? Ja, de blir rika såklart. Alltså, jag ska väl erkänna att jag är ingen stort fan av World of Warcraft längre. Jag har spelat en hel del i mina dagar. Men jag menar inget offens till de som gillar det, för att det är bara bra om de gillar spelet. Men om du är intresserad så har jag en hel film där jag att det är på World of Warcraft lite grann och klagar på allting som jag tycker är inte så bra. Och då pratar jag bland annat om cap-gränsen, lurendrejeri på pengar är cap-gränsen alltså. Jag pratar om grafiken som inte har blivit bättre under alla dessa år. Alltså folk säger att det är ny expansion, grafiken är bättre, men den är aldrig bättre, utan det är lite nya texturer, men det ser aldrig liksom mindre blockigt ut. Ja, och sånt där. Så det är ganska intressant. Nu ska vi gå igenom den här grottan. Just det, jag bär på för mycket. Det har jag gjort länge nu. Let's go this way. Greater healing potion. Ja, men vad fan. Måste ni ryckas så där då? Ja, det var knockback, men vad fan var det för jävla knockback? Det var ju snarare knock in. Kom hit. Teleport. Måste han springa. Det är såna här jävla, vad heter de? Quillbacks. Det ser ut som en skelke från Guild Wars 2. Yes. I World of Warcraft, alltså jag har en liten historia från det spelet. Alltså när jag började levla, alltså jag var världens jävla noob där i början alltså. Faktiskt. Jag gjorde en karaktär, en rogue, för att min brors hade sagt att rogue var en väldigt lätt klass. Det stod faktiskt i första manualen till World of Warcraft. Jag fattar inte, hur kunde de skriva att den här klassen är mycket lättare än de andra? Det är typ som att skriva att den här klassen är den bästa klassen, de andra är inte lika bra, alltså vad fan. Typ. Men jag gjorde en rogue. Jag skrev in en massa namn va, som jag inte ville ha. Massa så här onödiga namn. Sen så råkade jag trycka på enter, jag skulle sudda ut ett namn och det blev Blurk då. Blurk, jag vet. Jag var världens noob där alltså. Jag dödade bara fiender för jag förstod inte questtexten. Det fanns ingen quest help på den tiden om du kommer ihåg. Så jag dödade bara fiender till level 40, och det var innan patchen kom som gjorde levelingen snabbare. Så det var sek som in i bängen där i början. Mycket, mycket segare än vad det är nu liksom. Jag hade dålig ekonomi för jag gjorde inga quests. Jag kommer ihåg en polare i skolan där sa sig att det finns något asbra som heter trainer, grabbar. Det kan man bli riktigt stark. Och jag bara, skit i trainer, det kostar bara massa cash. Så skete jag en massa spellar som jag inte ville ha för att action bara blev full. Jag kunde inte hålla reda på allting. Jag var en riktig noob. Men sen så började jag levla upp en
en mage där va. Just en mage. Sen så ångrar jag mig. Jag ville spela Death Knight, men sen så ångrar jag mig igen. Och så levelade jag upp klart min mage. Sen så ångrar jag mig igen. Så spelar jag Paladin ända upp till level 80. Och sen så blev det mage igen. Så det vart en hel del grejer alltså. Jep. Alltså om de skjuter taggar, men ändå skadas jag nästan ingenting. Hur mycket liv har jag egentligen? Jag har 2577 liv. Yes. Grabbar, vi lovar att det ska komma ut PvP i en patch efter releasen. Vad är det för jävla bullshit? På E3 eller BlizzCon eller whatever det var, då hade de liksom ett spelbart demo av PvP i Diablo 3. Men alltså de har inte fått ordning på det fortfarande. Det går att duellera va på något sätt. Det finns med det där brawling mode eller vad det är, whatever det heter, men vad fan, vi vill ha riktig arena och vi har inte fått det. De har ju lovat att vi ska få det. Och så här jävla lång tid ska det inte ta. Så alltså, jag börjar på att tro att de har gett upp med det där mer eller mindre alltså. Jösses. My goodness. Men spelet är bra, riktigt bra. Och det krävde en hel del arbete det här också. Förresten är det Blizzard som håller på att göra ett Warcraft trading card game nu online. Vad heter det? Hearthstone eller? Jag tror det kan vara... Nej, det tror jag inte alls. Jag ska inte ljuga. Jag tror inte det kommer vara så särskilt kul. Men det kommer nog intressera en hel del folk i alla fall som är intresserade av det där. Jag har ju varit lite intresserad av trading card games och sånt där, men... Yeah. Men sen trading card games, det är egentligen så här att den som har mest pengar vinner mest. Alltså de rika ungarna vinner. Så är det ju. Nu tror jag inte det kommer kosta några pengar att skaffa kort i det spelet, men... Och då tänker jag Pokémon Trading Card Game, Magic the Gathering, Yu-Gi-Oh, allting det där. Den som har mest pengar vinner. Och sen var grejen liksom. Alltså det kommer nya expansioner till kortspelarna hela jävla tiden med typ 150 nya kort per gång. Men korten blir aldrig starkare än vad de var förut. Det blir bara fler och fler att välja mellan. Och ska man med allting till, då behöver du typ bara köpa slut på 2 stycken expansioner. Sen så har du mega bra, vet du, kortlek som liksom knappt kan bli bättre. Så lite onödigt kan tyckas. Sen om man samlar, alltså det är sjukt. Det finns en kille på YouTube som heter Primetime Pokémon. Han gör fan ingenting annat än att öppna Pokémon-kort. Han köper så jävla mycket Pokémon-kort alltså. Så de är ju dyra också. Det kostar ju fan 50 spänn för ett boosterpack. 10 kort alltså. 50 spänn för lite papper. Om de där papperna alltså, det är billigt att göra papper ska jag säga dig. Du kan typ köpa post-it-lappar, få sig 100 stycken för 5 spänn. Då kan du köpa 10 stycken Pokémon-kort. Åh, färgen är ju så jävla dyr alltså. Så det måste kosta 50 spänn per paket. Visst, de måste ha folk som ritar den, men vad fan, de har väl typ 10 anställda som inte gör någonting annat än att rita. Så jävla dyrt kan det inte vara med tanke på hur mycket de säljer. Och att samla de där korten är helt värdelöst alltså. För att det tar aldrig slut va. Liksom. Det är en dyr syssla ska jag säga. Det kostar skjortan. Hur kom vi in på det här egentligen? Jag minns inte ens. Vi kom in på det på något sätt. Förresten, vad är det här för något? Något litet minispel. Defeat the Skeleton Ambush. Är det någon Skeleton här eller? Kom hit Skeleton. Är det du som är Skeleton Ambush? Jag fattar ingenting, tiden tar ju slut. Kanske ska ta slut, det kanske då ambushet slutar förresten. Vem vet? Men jag vet att vi måste snart avsluta det avsnittet, sen ska det bli ett jävla mega avsnitt som tar asmycket minne alltså. Som var det här. Ja, där har vi klarat första skeleton. Ambush, åh herregud vad mycket fiender. Kom hit era as. Är du en sån här unik fiende eller? Ja, Bone Ripper. Yep. Om man uttalar det lite annorlunda, då blir det Boner Ipper. Boner Ipper. Heh, lite kul. Pan. Ding! Level 28, man. Well, jag ska bara upp de här fienderna. Sen får vi ta en paus här. Då ses du och jag i nästa avsnitt. Så ha det asbra och tack så mycket för att du kollade. Hej då!